Bettfysiologi är studie av hur våra käkar, muskler och tänder samverkar. Och de utför det mer komplicerade funktioner som att tala, svälja och tycka. Och problem inom dessa områden kan faktiskt leda till smärta och andra dysfunktioner som kan vara problematiska i våra dagliga liv. Läkare hanterar vi bettavvikelse, käk och käksmärta och tändernas funktion typ som tandgnissling. Och våra diagnostisering då leder till grundläggande information om hur dessa samverkar. Och om det finns problem, hur kan vi komma åt dessa problem och hjälpa våra patienter. Efter diagnostisering av problemet då skapar vi en personlig behandlingsplan som inkluderar allt från avslappningstekniker och käkrörelser, träningar till bettskenor. Målet är inte bara behandla symptomen men också att hjälpa patienten förebygga framtida problem. Patientutbildning är en central del av vår vård. Så vi informerar och utbildar våra patienter om deras tillstånd och hur de kan förbättra sin munhälsa genom förebyggande åtgärder och egenvård. Om ni har problem med era käkleder eller lider av huvudvärk, migrän, tandgnissling och andra problem som kan även påverka er sömn, då kontakta oss på Gloss Floss. Och det skulle vara fantastiskt för oss att hjälpa er med era problem så att ni kan leva en bättre kvalitet.